Ja, alla med. Där! Det är här inne! Här är det! Coola bobblingklubb! Här är det! Kan du regla så här grejer då? Jag är inte så jätteduktig på regler. Jag trodde du var stjärna på det här. Nej. Nej, vad har du fått men det? Men då så! Har du fått det? Men hörru! Då tror att du kommer vinna bara för att du sätter dig stjärna? Ja. Nej, men jag tror du var jätteduktig. Nej, kom nu. Det här är blodigt allvar. Ja, okay. Det här är Norrtälje mot Norrtälje. Ja, eftersom vi båda är från Norrtälje, ja, så blir det derby. Idag utmanar vi Ann och Jossan i bowling. Litet Norrtälje-derby, kan man säga. Den som förlorar får bjuda på en match på hemmaplatsen. Ja, i Norrtälje. I våra bowlingar här hemma. Wow! Där! Det var tufft! Jag trodde du kunde. Jag känner segervintring. Kör nu! Man kan ju spela lite. De där dikerna är ingen bra att hamna i. Titta! Ann, vi har bana två. Du behöver inte säga någonting. Umgås med Ann och Jossan, för mig det känns så enkelt. Ann är snäll ända in i benmärgen på något sätt. Och Jossan, helt underbar tjej. Jag tycker jag har fått en rätt klar bild av Nanner. Ska du nog förklara honom som en nedrans spillevink? Ja, han är som en enda stor latchelajbanlåda. Det skulle jag förklara Nanner som. Vad förklaring? Jag är inte pjåk, han går väl inte av för hacker. Eller? Nej. 8-9, då är det krig. Ja, men säg till dig innan då. Ja. Han har ju väldigt kul ihop och det beror ju på att vi kanske är på samma våglängd. Vi är ganska enkla, vi är inte så komplicerade. Det jag känner för Ann, det har jag nog känt hela tiden sedan första dagen jag kände henne. Väldigt nära vänner, känner jag. Kan prata om allt. Svårt att tro att jag ska vara Nannes typ. Likväl som jag känner att han inte är min typ heller, utan det är, jag tror mycket väl att vi har klickat vänskapsbasis i så fall. Absolut. Aj! Jag slog i blodet i benet! Ja, jag fortsätter med det. Det är lugnt. Ja, Ann för mig är ju en vän, en god. Alltså, varför inte ringa och klocka? Liksom? Nej, det gör bara det, tänker jag. Jag älskar henne som en god, bra vän. Nu är Jossan! Kom igen och visa att det är min son nu. Nej. Hurra! Att åka på tumman hand med en annan familj, jag tyckte det var roligt. Ja, det var mycket roligare. Ja, du fick ju följa med. Ja. Ja! Snyggt jobbat! Kom igen till! Två på rad! Två på rad! Ja, men jag får ju gratulera då! Det var bra gjort! Jag tycker kvällen har varit jättekul. Tycker jag också. Och så ettan!